Perchfight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom, ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Ursut, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Hummingbird, simply, clearly, better. Minkota, fish for more. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Den absolut viktigaste dagen på den här resan är här. En resa som under 3 dagar växlat mellan hopp, förtvivlan, toppar och en massa dalar. För första gången någonsin ska kungarna av konceptet Perchfight Lake X koras. Jo, men det här känns riktigt bra. Det är alltid kul att fiska. Och för varje gång vi fiskar så blir vi lite visare. Och idag har vi samlat på så mycket erfarenhet så att det här ska vi ta, David. Både dagen och hela Perchfight. Ja, det här känns lovande faktiskt. Jag tycker att, det. Det känns som en bra känsla på stor fisk idag. Det kommer bli mycket, mycket stora beten idag. Till och med uppemot en 15 cm. För att i de här sjöarna så äter de siklöjor. Och siklöjor kan bli uppemot, vad sa du, 20 cm? Ja. Men snittstorlek på bytesfisken är 16-18 cm. Så det kan ju gå ganska stort. Men om vi säger så här, när man kommer upp mot det där. Ja. Då kommer vi se om det är någon som... Om någon som åker och så viker av. Om ingen viker av, ska vi vika av då? Nej, då åker vi upp. Finaldag i Perchfight. Idag ställs teamen inför en djup klarvattensjö. Här finns det stora abborrar på över halvmetern. Och de nyttjar både den pelagiska zonen likväl som grynnor och vikar. Och det gäller att teamen lyckas knäcka koden för dagen för att vinna. Här bakom mig så har vi en åtgärd som sportfiskarna har gjort. Vi rev ut ett vandringshinder så fisken från skärgården här nere kan simma upp i träsk och leka. Och här på våren ser vi både gäddor, abborrar och olika vitfiskar. Tack för att du är medlem och stärker fisket och fiskens position i samhället. Vi letar framförallt efter abborrar i frivattnet nu som vi ska försöka få här under de första morgontimmarna då de generellt sett är lite aktivare. Så vi försöker snabbt hitta något område som håller abborrar så vi kan bara försöka få bli självtroende fort. Ja. Det hade varit det bästa. Det är en relativt stor klarvattensjö med, ja, med siklöja tror jag är liksom huvudfödan för abborren. Så vi tror att det här kommer bli hyfsat pelagiskt fiske. Alltså fiska runt betesfisk, försöka hitta abborrar, kanske enskilda individer på side image eller stim och fiska på det. Det är det vi tror. jo, men... Där har vi en fisk. Ah, missa. Nej. På. Ska vi med. Helt sjukt. Vi hade ju hoppats att det var fisk här och så la vi några kast men så brände vi varsin. Du vet, har ju alltså, hur högt jag fiskade. Min var tung alltså, kan jag säga det. Vi måste ha tagit på droppet där borta. Ja, jag fiskade den här pelagis, jag bara vevade den. Ja, vi trodde att vi skulle få lite konkurrens i början. Vi hade ju Daniel här låg bredvid. Men vi får själva, det känns ju bra. Ja. Där! Och då har vi hållit. Nej! Det är inte sant, den var stor som fan alltså. Helt sjukt, uppe i frivattnet. Ja, det är det väl, eller hur? Har vi ankrat eller? Nej. Den där var big alltså. Ja. Fisk. Det här är abborre, tror jag. Det kan vara en gädda. Någon typ av fisk här på.
Ja, det högg i nedslaget. Inte säker på om det är en abborre eller om det kan vara en liten gädda. Det ser ut som en essox nästan, eller David? Ja, det skulle kunna vara det faktiskt. Ja, det är det. Ja, det var det. Det var en essox. Ah. Men det är bra jobbat. Han började med att knycka duktigt som en abborre, men ah, den här gäddan, han var vänlig nog att inte hugga abborrbetet för långt ner i käften. Så då slapp jag byta tafs. Tackar vi för. Vi kör här första ljuset, lite grundare. Sjö X. Ingen idé att gå i vån efter vatten oftast, så att vi börjar precis där vi startar. Så får vi se. Alla andra åkte långt bort, så vi vet inte riktigt vad de har i kikaren. Det där hugget sitter ju i ryggmärgen. Alltså, fy fan, vilket jävla hugg. Det var som ett pikehugg. Ja. De verkar vilja följa med. Där! Bra hugg! Åh, fin borre! Ja, hyfsat fin i alla fall. Hyfsat. Kul! Bra! Ja, första sitter långt inne. Bra! Men den högg ju stenhårt. Det är en långsmål rackare. Ja, men det var fisk. Ja. Det är fisk. Jag bara vevade innan, han har inte rört sig i drillen. Så nu börjar han röra sig lite. Ja, kul. De har en fisk. Men de ligger på typ en grinna, eller? Ja, precis. Där har den. Ja, bättre. Droppet. Nej. Men det var ju droppet. Nu såg de typ. Ja, en fisk. Vad ska man göra? You get it. Strike. Exakt. Striker som striker. Fan, det är det bäst idag. Snyggt. Vi är nästan lite nervösa nu. Vi får hova fisk till och med. Den var bra kondition på den där. Åh, men där har vi en riktig abborre. Ja. Va? Kul. Det börjar bli något. Ja. Satte på lite mer glitter. Fiskar lite dovare färger nu i början. Så satte jag på den här Neon Wakasagi. Det är ju våran favorit. Ja. Det är så här lite clear water fishing. Ja. Och norsa borre sjöar liksom. Ja. Åh, vad snyggt. Det var snyggt. Ja. Oh, jag hade hugg. Fuck. Ja. Åh! Ja, jag hade hugg. Nu tror jag dragit av jiggen. Asså! Här är det dragen i alla fall. Nu har vi sett lite fisk som är i ytan. Någon form av aktivitet, det är nog siklöja, men det är första ljuset och vi tänker att är det någon gång som fisken kommer stiga mot ytan och jaga, så är det nu. Så nu ska jag testa med ett jerkbait, en world diver, och se om jag kan eventuellt aktivera någon abborre som faktiskt är här ute runt de här fiskarna som vi ser i ytan. Målet med förmiddagen måste ändå vara att få lite fisk, få tillbaka lite självförtroende från gårdagen, ärligt talat. Så att hittar vi några ställen där det fisken är, ofta så här år så kan de ju stimma ihop sig kring betesfisk och så där, det blir kallare i vattnet, samlas sig lite djupare, kan finnas rätt mycket fisk. Så att fylla pappret om man kommer rätt, det är absolut ingen omöjlighet, och det vore skönt om inte annat för som en moralförstärkare. Här är abborre. Fyllt i med elvispen, fort så in i helvete. Nu kom vi in här, vi såg ett gäng måsar som höll på att vara väldigt aktiva. Flyger runt här. Och det, alltså, ekolod i all ära, men måsar kan man alltid lita på. Kom vi in här i det här sundet så såg vi direkt något som såg ut som abborre på botten. Gode gud, vad spännande. Ja, men det måste vara abborre här.
Alltså. Ja. Snyggt. Bara rätt ut höger där. Vad sa du? Bara rätt ut höger så. Fiskar den bara. Bara bättre. Thank you. Varsågod. Jag bara fiskar upp på ytan. Ja, jag har kört nu också så. Jag satt ju på 12-ans slim. Det är i alla fall större fiskarna. Ja, snyggt. Jäklar vad de klappte den alltså. Det var riktigt bra hugg på den. Fan vad gött. Chat is hollow. Headlight. Mwah. Nu är vi igång. Se. 0,65. Oj, satt den direkt. Jag tror den här är hyfsat fin också. Kolla in den här då. Den är nollad då. Kastar du Dirk? Jävlar, den är svinstor. Är det aldrig ens fiskat förut? Så det är ju svingott. Nej du. 61. Vänta, va? 1,61. Men kolla hur stor den är. Den är fan inte liten. Det är helt sjukt. 1,61. Chattis 12 cm vispar hem ytan. Och det här stället hittar vi på grund av att vi såg måsar som var aktiva. Och det är bara jäkla vad kul med vår fiske. Okej, nu snackar vi borre. 1610 gram och en av de största abborrarna i Perchfights historia. Och inte nog med det, en insjöborre. Med det här sagt kan man nog inte få en finare start på finalen. Jäklar, fram. Tar vi en till. Nu tar vi en till, det vore skitkul. Det är såna där vi behöver. Det är såna där vi behöver. Här har vi nu hittat. Om ni kollar här, nu syns det kanske inte jätteväl, men ni ser det är en stor vit klump där. Jag ankrar direkt. Ja, ankrar direkt. Det där är en abborre, jag skulle tippa 8, 9, 10 hekto. Där! Ja! Stånkabonk? Ja! Gädda eller borre? Borre. Det är ingen bjässing här, det är inte. Oj. Nej, men, det är det inte. Men det är en borre. Den här är inte godkänd tyvärr. Den här lilla rackaren, han sniglade i sig en Piglet 12. Kolla den. Ja, den får gå tillbaka. Hej då på dig, Spelevink. Jag blev så glad över det där hugget. Ja, jag såg bara ditt spöbe. Ja! Jag tänkte bara, nu jävlar. Det kommer upp snart. Nu är det färdigt, tänkte jag. Nu blir det direkt på prispallen. Bara hämta bucklan. Undrar om de har något de fiskar på söders. De liksom hittar något där. Jag tycker typ att vi ska åka vidare och verkligen leta upp fisken. Där, det kom ju en fisk under. Där bor du, David. Nice. Inte jättestor, men... Men det är en fisk. Grymt. Det är en fisk. Härligt. Här är en hedlig dropshot rigg. Det är ju när man har betet en bit upp på linan och så har man ett sänke i botten. Och i synnerhet när abborren är trög, då är det här riktig favoritmetod. Så nu körde jag väldigt, väldigt tungt sänke så jag kan skicka ner på botten. Så står jag och dallrar med den här jiggen där nere. Nice. Äntligen, första fisken. Skönt att vara igång.
Jag tror att ligger vi så här, att vi kommer absolut få fem fiskar. Det finns fem stora fiskar här ute också, det är de vi måste lära oss hur man lurar upp. Så det är bara fiska vidare. Ja, det känns lovande att ha fått en fisk i alla fall, vad snyggt jobbat. Nej, vi ligger och fiskar på en grynna här, vi har fisk. Och vi har bränt tre stora fiskar direkt på morgonen, men nu händer det inte så mycket mer. Så nu ska jag testa och kasta ut en Nedmade och fiska den ruggigt långsamt. Får vi se om de vill ta den. Ja, men det här är bättre i alla fall. Bra huvudshakes. Bra huvudskap för den här killen. Nu tar vi en stor här. Är det jänta eller? Nej. Jag hade gjort bara lite coola grejer. Lite coola moves. Om du såg det. Ja. Håll lite tysta på dig. Det här är störst idag. Den var tjock också. Ja, den var tjock. Bra. Du vet, den här Neon Wakasagen är med mig idag alltså. Ja, den här var bra. Det där är en fin fisk. Jag tog den på Ned. Nej, bommar den. Va? Helt sjukt. Vi ska se om det blev lyckat. Jag bara klickade ner. Okay. Alltså, såg du var den steg? Ja, jag ser. Det här är klassisk typ betesfisk, jiggning runt om liksom. Så här gör vi väldigt mycket oss där jag kommer. Typ så där. Snyggt. Sajsa då. Ja. Stor eller? Ja, inte riktigt vad vi är ute efter idag. Men han stod här på grund av att det var lite betesfisk som stod på en kant här. Så förhoppningsvis kan det vara några hungriga abborrar också. Shit, vad skönt att vara mössa, Pelle. Ja, vad det var. Mm. Vad kör du för strumpor då? Idag har vi svarta, fast tunna. Tunna. Ja, bra. Vanliga. Ja. Bra. Det är okej. Okay. Igår hade man ju... Igår körde jag ju vita low socks. Det fick man ju känna. Bekänna färg. Kroppstemperaturen var 26 grader på eftermiddagen. Men grejen är så här, vi från Sörmland, vi är lite hårdare än många andra. Just det. Så att... Och sen är det här med att det är så nära Stockholm så priserna går ju upp. Så att ni har inte råd till hela vägen upp, eller? Det är liksom... Ja, det är så nära Stockholm. Man betalar tyget. Så det är egentligen det sämsta av två världar, kan man säga. Ja. Det är som på land. Man är lika fattig som på landet, fast väldigt nära Stockholm. Fast väldigt nära Stockholm. Du fångar som en fisk då. Helvete. Nej, nog bättre. Vad sa du? 400? 400 gram. Den här är bra. Är den det? Ja. Jag har stångat på rejält. Jag bara kastar det rakt bak igen. Veva hem i frivattnet. Kändis håll och en dynghet. Jag tar den. Ja. Nej, jag tar den. Snyggt. Det är en sån till. Oj, jag har den. Det är också en... Jag tror den här är hyfsat fin också. Ja, det är en till. Oj, jag ser. En fin fisk. En till fin. Det är en okej. Men det där är större än i 1600, är det inte det? Den är skittjock alltså. Den har ju utåt fjäll. Jag vill bara kasta igen. Måste vi hålla på att tävla? Nu är det ju roligt fiske. Väg min först, bara snabbt kan jag hålla upp den i luften. Nollad. Har du slutat lite? Ja. Bara försöka kasta igen sen så kan vi fokusera på din. 32.
Gode gud, pojk. Det är så jävla mycket abborre här nu. Vi har ju hittat på lite fina fiskar här. Vi såg måsar dyka. Vi har sett fisk upp i ytan och vi har nu dagens andra gigantiskt fina abborre. Det är en jävla klosser. Nu ska vi se. Nej, det är det inte. Inte? 1-1-9. Satt den direkt. Han har inte ens börjat veva. Konstigt nu. Han tog den på droppet. En liten rackare. Nu har vi hittat dem alltså. Det här känns ändå lite mindre, tror jag. Alltså gode gud. Lyssna på det här, gott folk. Om ni ser måsar, åk dit. Som Danne sa förut. Det är måste ni göra. Det är så det är. Så nu lite... bättre. Ja, snyggt, snyggt. Ja, det där kan vara. Det är en uppgift. Oj, jävlar. Jag har fångat mer fisk nu än vi gjort på de tre tidigare dagarna. Typ. Jag bara flyger löjer du. Ja, nu är det bara kaos i Team Westin. På ett bra sätt. Fina fiskar. Varje kast. Shit alltså. Vad vägde den? 0,65. Vad snyggt. Jag tror vi har alla över 6 hektar i alla fall. Ja. Där. 0,65. Ja, det är så kul med abborrfisk. Westin är fullkomligt glödheta idag och de skrattar lika högt som måsarna. Fullt papper och snart 5 kilo på så här kort tid, det är smått otroligt. I övriga båtar är det fortfarande ganska lugnt och CVC, de letar nya jaktmarker. Fan, det blir så kallt att åka båt! Nej, det är typ... Jag skulle säga att vi lägger oss här. Vi har åkt och testat en hiskeligt massa spottar som vi har kollat på. Och de är inte hemma. Nej. Så att nu ska vi testa och lägga oss på en drift här och jobba oss ner längs med en djupkant. Ja, i med den! Så hivar man i schabraket. Där ute står det faktiskt ett gäng. Bra med fisk! Har du det? Ja, en abborre. Fan vad gött! Vänta, ja. Jag gav det. Vadå, alla har varit sjuka? Nej, det är en liten abborre, det är det ju. Jo, men det är ändå en abborre. Ja, det är en abborre. Eller någons gamla tros. En gammal tros. Ja. Den är godkänd! Den är godkänd. Den är godkänd, snyggt. Den åker på, oj, den klickar av sig själv alltså. Wow. Snyggt, Adam. Skönt! Härligt! Snackade upp en liten abborre här. Hurra! Snyggt! Så där kan de se ut. Bra, Adam. $480 rätt in i bagaget. Där. Ja, det är den sätter. Kanske. Då kan man registrera sin fångst här. Ny fångst. Välj fiskart, abborre, vikt $480. Längd behöver vi inte lägga till. Bete. Bara piglet 12. Och färgen är en aurora. Så att den gillar vi. Ja, den är helt fantastiskt bra. Mm. Och den ligger liksom förvald nu i appen. Mm. Fan, det där var bra. Ja, det behövdes. Mm. Och det är med utökat självförtroende som vi tar nästa kast. Ner med toppen. Ta den. Jag tar den. Vi börjar alltid dagen med några 29er. Bara för att känna att man är igång. Men det är kul det här också. En fin liten rackare. Mm. Släpp tillbaka den. Full fart. Nu har vi testat på andra sidan den här udden och sett på friliggande grynnor och se om det var lika mycket fisk där. Men här, på den här sidan är det mer aktivitet.
ha ett bra djup här utanför. Ja. Jättedjupt här och så brantar det upp en kant här. Så att det känns hett som fan här. Och så här har vi lite mer samlat betesfisk, så det är det vi får gå på nu. Fiska runt det. Lite längre upp faktiskt så såg vi några som kom med frivattnet också och drog. Det kan mycket möjligt bli som det blev igår. Det blir all in liksom. Mm. Kör en timme här och sen utvärderar vi i alla fall. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our webshops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprilad.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de. And if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Ja. Bättre? Ja, den är bra. Det här är en bra borre. Gött, Jonte. Är det en borre? Då är den bra. Men det är nog en gädda. Tror du? Ja, tyvärr. Okej, ja, nu ser det väldigt gäddigt ut. Är du redo? Ja, jag är redo. Ja. Ja, det var en sån grön konstapel som du brukar kalla dem. Den mådde sig bättre. Ja, ja. Den var ju fin i alla fall. Lite action, sopa på. Han får gå tillbaks. Oj, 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 oj. Men andra fisken på The Major. Även om det var fel fisk. Vi drar då, Mogis. Nu drar vi på riktigt. Vi gör en förflyttning. Vi lämnar det här djupa området och de här djupkanterna. Så vi ska åka iväg och kolla vad vi tror är en potentiell djupvass. Får se om vi hittar. Det är en liten annan typ av fiske, annan struktur i alla fall. Så vi testar det. Vi funderar på att vi ska lämna det här stället, för nu är liksom ätsessionen är ju praktiskt taget över här nu. Och det finns ett fint ställe i en vik här borta. Vi eventuellt skulle kunna åka och se ifall man kan få någon abborre. Plus att det då, ja, vi tror inte att någon har sett oss få någon fisk här. Så att om vi då åker ifrån så kommer de inte kunna lägga ihop 1+1, att det var här vi fick fiskarna. Farligt att lämna platsen, grabbar. Som straff dyker mycket riktigt måsan upp igen. Och den här gången är det inte bara Team Westin som observerar. Vi ser att det är lite mås i luften här. Så nu måste plötsligt bättre. Det kan vara ett tecken på att det är abborre som jagar upp småfisk i ytan. Så vi ska kika lite och se varför måsarna är här. Tycker du det var synd att Evelina inte var med? Där! Nice! Nu är det Percy David som är godkänd. Igen! Alltså, det här ser tyngre ut, eller? Ja, det här är lite bättre. Det här med shot drop, David. Shot drop, det är liksom... Det är the shit. Nice! Jaje bulle, David! Här, nu börjar det likna något. Bra jobbat! Ja, bra jobbat. Ja. Alltså, det här med shot drop. Du vet, jag brukar ju kalla dig för Mr. Ned. Och det är roligt alltså att det är någonting särskilt abborrfiske. Jag har haft så många dagar i mitt liv när jag faktiskt dropshot har räddat mig. När jag har fiskat, vet, timmar. Och så får jag inget. Och så, man tror nästan att det är tomt på fiskesjön. Så sätter man på dropshot och då smäller det. Och det är riktigt kul. Alltså, det är fina abborrar, måste jag säga. Så att det här gör mig riktigt glad att de reagerar som de gör på den här metoden. Fiskar man dropshot kan man använda både flåkarbonlina och flätlina. Använder man flåkarbonlina, då har man lite bättre kontakt med betet när man håller betet, kan man säga, med halvslacklina. Man kan nästan känna hugg
det finns någon känslighet i den linan även när den är lite slak. Problemet med flåkarbån är att när ni lastar på tungt bly, till exempel som på det här fisket, här lastar jag på en 20 grammare för det är så djupt här och jag vill kunna fiska fram lite snabbare. Då blir den som en gummisnodd och man tappar all form av känslighet. Så de situationerna tycker jag definitivt man ska köra flätlina och en tafs jag gör nu. För här är det ju inte de här stora plågiska simmen, är inte här och radar runt. Nej, precis. Och det är det som skrämmer mig, att någon annan har hittat de plågiska simmen. Vi gör det. Mm. Alltså vi har två timmar till lunch break. Vi rör oss. Där bor den. Helt sjukt. Där. Där, ja. Står det? Mindre eller? Ja. I stimmet där. Det är ett stim. Eller den är inte så liten skulle jag vilja säga. Men tar den nu. Vi tar den. Din har ju hugg i alla fall. Ja, den där är fin. Yes! Du ligger och bara gnuggar här så kommer det liksom. Men du hade hugg där, såg du? Nej, jag såg inte. Din lina slutade du glida ner. Ja. Den bara la sig på. Ja, exakt när du började kasta, när du kastade ut. Kolla in den här. Va? Oj, den är fin, hörru. Det är en 600 step kanske. By step. Ja. En i taget. På Wakasagen igen. Ja. Jävligt schysst. Vi har glidit vidare lite. Vi åkte upp i ett smalt sund. Och där låg den helt kamouflerad svart båt, såg vi helt plötsligt. Här ligger Team Westin och såg lite bytesfisk här på botten. Så att vi drar några kast här. Det här skulle inte förvåna mig om det här skulle vara en sån här siklekplats som de ligger och fiskar på. Alltså. Lite strömsatt sund, grusbotten, djup på båda sidorna. De här grabbarna ska ju veta vad de gör, har man hört. Så att då kanske det är ett bra tecken. De ligger här. Där, kolla, ytjakt. Coolt. Jag tror inte vi ska testa lite stanna. Jo, typ. Håll ner på att drilla tyst. Inget hets. Är den stor? Nja. Kanske lite bättre. Försök att vara superdiskret med. Jag har en liten abborre här på, men ta in den försiktigt. För vi har AP Gracia precis bakom oss. Kan nog kanske vara en uppgradering. Helvete. Jag vrider båten bort ifrån dem. Så försöker jag hova så de inte ser. Och det är en fin jävla fisk. Riktigt fin fisk. Den sitter bra kroken. Snyggt, Idrik. Oj. Helvete, nu är de så de kan se oss. En till kilo så. Fan också. När bägge ni sitter ner, då kommer de se det alltså. Stå upp ett tag. Och chilla bara. Fick de fisk där borta eller? De håller på med något. Jag kan låsa hoven i fram här. Det där är en riktigt stor fisk. Oh, jävla vad lång den var. Akta så att den inte ligger emot någonting. 1,28. Ja, fan, måste du, fantastisk fisk. Du måste tillbaka för det kommer en till båt här borta snart. Ja,
Kolla, den simmar där, man ser den. Jävla coolt. Snyggt som fan, Didrik. Skummaste känslan någonsin. Får ångest för att man fångar gigantiska abborre. Det man vill göra är bara skrika av glädje. Men tävling, det är tävling. Då vill man vara lite hush-hush. Det är gött om man såg den komma in där och satt ju klockrent i överkäften. Ja, vad ska man säga? Westin över magiska 5 kilo och det med råge. Aldrig någonsin har det varit så här tyst i en båt som lyckas passera 5 kilo. Helt överlägsna så här långt, och kikar vi på totalen inklusive Big Five, då är det match på riktigt. Big Five. Ja. Vilket jävla gött hugg. Fuck. Fan, nu är vi inklämda och jävligt. Är den liten så tror jag låter den skaka loss. Alltså. Det är en liten. Upp i ytan också, eller? Mm. Skakar av såna här 5-6 hektosar i vattnet bara för att ingen ska se någon fisk. Det är sjukt när vi rappar på ena sidan, AB på andra, så att det hettar till. Nej, jag tycker vi glider vidare lite, David. Vad tycker du? Ja, jag håller med. Och jag kollar lite vad som händer. Jag sitter och suger på en liten karamell. Jaha, det gör det. Ja, men hur ser karamellen som du suger på? Min tankekaramell. Ja, det kan ju vara vad som helst. Din hjärna arbetar ju jävligt konstiga cirklar. Jag tänker att du vill åka tillbaka dit vi var i morse och lägga hela eftermiddagen. Eller förmiddagen. Efter lunchrapporten. Det är som ett gift par. Ja. Är det nu jag ska säga nej? Nej, men alltså om det inte har dykt upp något annat, någon som har något riktigt grymt papper, då... Ja, det är det enda vi har. Men frågan är ju då, är man korkad om man sticker innan rapport? Ja, det är det som är frågan. Ja. Kolla, det är honom. Ja, där finns det. Det är bara. Nu blir jag sådär. Bara för att jag sa att det var borr. Vänta. Den där är jättefin. Den där behöver vi. Ligger där. Den är jättefin. Ja, jag gjorde ett lite byte i färgval. Lite grumligare vatten. Sätter på en skrikare. Lite mindre variant av The Kickman. I Cross City-serien så är det två jiggar eller swimbaits som man så vill. The Major med en rullande gång och sen The Kickman som är en rak. Så. Ja. Se den här. Oh, betet den sitter i. Den sitter den ska i den stora truten. Det är en jättelång fisk alltså. Kickman 4 tum med en lite motoroil rygg och illgul buk. Klipp den. Kolla. Vilken vacker fisk alltså. Det är de här vi har väntat på hela jävla dagen alltså. Låter den vila lite i hovet. Ska vi ta en vikt på den, får vi se. Keep that.
se om man får plats i den här vågsäcken. Totalt fina abborre för Team Rappala framför ögonen på Team Westin, och det är inte lätt att köra tysta leken just nu. Det kan faktiskt ha varit en smäll jag hade innan också, den lite längre ner. Synd att, vad hade du för skall nu? 10 grammar. 10? Han tog ju 2 revtag från vassen. Ja, det var så. Det är så klassiskt så här, stora solitärer som bara går och... Det är lite gamla gubbar som pimplar bara så. Jättenära, de här stora. När man inte får fisk så är det bra att utvärdera vad det kan bero på. Nu testar jag då fisken ännu mindre, så man kan trigga igång någonting med det. Kolla nu så du också får en feeling på lodet. Mm. Jag bara åkte lite till fram så kommer det liksom... Ja, absolut. Här såg det ut som det var. Det där var lite mer abborrigt också. Ja, jag byter och näddar lite nu. Det ser faktiskt rätt hett ut här. Vi åker längs en kant, typ 9 meter. 9-8 meter. Kommer det liksom stim med fisk. Det behöver inte vara så att... Just de stora står här nu, men de simmar i det här, runt omkring här. Kommer från det djupa upp och kanske äter någon gång, så att vi får försöka ha lite förtroende. Kanske. Där har jag. Den här är fin. Den här är fin, Adam. Den här är bra. Den här är bra. Det här är en kilos. Den här är bra. Nej. Ja. Oh, det är en abborre. Ja. Jag tror han ska komma en gädda först. Det här är en kilos. Ja, men, det, jag, men hur kan den här? Jo, det var en kilos. Men sen så han krympte. Så krympan. Han krympte. Här är en kilos. Ja, men den var kilot först. Men den är 30. Är den 30? Den är 30. Kolla ut till vänster där. Jag såg, jag såg. Jävlar. Jag är ju där och fnittrar. Ja, här har vi då en liten gynnare. 340 gram. Den klippte en Piglet 12a. Färgen Aurora. Som vi älskar att fiska med. Vad lång och smal han var, den här rackaren. Ja. Ser mer ut som mig, va? Ja, jag vill ha en som ser ut som mig. Ett självporträtt av mig själv. Ja, skäggig. Ja, nu får du, den här gå tillbaka. Får laka. Så tar vi fler. Hej då, lille vän. Hopp. Hälsa, se åt mormor. Eller varför pratar jag honom i munnen? Vill öronen på sidan. Ja, ja, de har väl inga öron. Nej, jag känner vibrationer. Ja. Du kan prata i durken. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå. Ja, skönt att vi har fått två abborrar. Ja, vi står här nu. Mm. Och så, såg du den rossen som simmar förbi där ute? Ja, det måste ha varit en jävla lax. Jag vet, det var jättestor ju. Laxöring. Jag hoppar förbi här. Det vi försöker göra nu är att hitta några pelagiska abborrar. Det ska vara mycket pelagiska abborrar i den här sjön. Men då skulle vi behöva större betfiskstim runt så att de är lite samlade. Det är väldigt svårt att träffa in dem om man ser dem utan att de står vid någon större betfiskstim eller någonting sånt. Det är lite spridda skurar med bollar så här. Till höger där. Ser du? Där. Titta, bättre. Det här är den här är stonker alltså. Eller? Den är lite bättre i alla fall. I mallaspöt. Ja, är det? Ja. Ja, det är en upgrade där. Är det 400 plus? Ja, det är det. 400 gram. Ja, det är det. Snyggt. 700. Lella. Jag sitter fast i nätet här.
Jag vet inte, snor din glory time, men jag tror jag har en bra också. Är det sant? Du är double drill. Ja. Är den stor? Nej, den är som din, kan jag tänka mig. Okay. Där omkring. Två nice. Ja, men det... Jag tar upp vågen bara för att kolla dem. Eller hur? Min behöver inte kolla, va? Jo, din är typ större. 400. Den är inte större än din. Den är längre. Ser du? Ja. Ja, vi gjorde en förflyttning här nu precis innan lunch. Och det lönar sig ganska snabbt. Fick vi en uppgradering på 540. Så att ja, vi hoppas det står lite större fisk här. Vi måste fiska på här nu för snart är det time out. Precis som Petter säger är det snart time out, vilket innebär lunchbreak. Och i Vestinbåten där fortsätter man med mindgamet framför flera utav de andra teamen. Ja, vi drar ner till södra delen av sjön. Lägger tiden där innan lunch. Ja, det är jävligt bra där på förmiddagen, så vi tänker att vi fortsätter där en sväng nu. Vi vet vart de står, så har vi tur kan vi knipa någon innan lunch. Det är ingen idé att slösa mer tid här nu. Jävlar vad den går alltså. Svarta spettet ut och åker. De åker långt ner. Det är ett abborrstim. 100%. Cool. Du såg det? Ja. Det ligger vi för kört i grundar här i ett sund. Och det är inte mycket fisk här, men vi ser enstaka bättre abborrar, tror vi, på ekolodet. Man ser att det kommer någon prick här där. Nu kastar vi mot ett... Och så såg det ut som att det var stim. Ja, kände du något? Ja, det var något så konstigt. Det var liksom inget klockrent tungt. Det var som att det bara drog lite. De gick så här liksom också högt upp i vattnet. Så man såg så här fiskarna och skuggorna liksom. Ja. Där! Nice. Nu satt den! Nu satt den, David! Nu sitter han! Nu sitter han, nu... Är det borre? Det är borre. Yes! Men den... Den är inte stor, men... Yes, grymt. Yes. Snyggt. Snyggt. Men taktiken fungerar. Vi lyckas ta dem på grinnorna. Vi lyckas även ta dem här i sundet. Och nu körde jag den här hederliga kombon. En liten, liten flanker. En liten paddlande jig. Det här var ju härligt. Det här är 490 gram ren glädje, vill jag lova. Och lite grundare fiskar den här abborren i det här sundet. Vi har sett Vestin åka förbi, vi ser Shimano åka förbi. Jag tror att det är ganska tufft. Så tre fiskar, det är en start. Vi kanske är något på spåren. Det är snart dags för rapport, så vi får väl se. Fisk! Tog i droppet. Samma bet. Ah, här är mycket, mycket mer. Här kan man lite in jäm. Nej, det är nog en borr. Den är fin. Jo, den är fin. Ja, jag godkände den, men den är ju inte... Ja. Bra gubben. Samma färg, samma bet. Bra gubben. Det fina med det här, nu behöver vi inte viska, för nu stack den. De låg 50 meter framför oss, och då ville vi hålla lite... Hemligt, såklart att de märkte att vi hovar fisk. Men de har lämnat i alla fall. Vi stod just och pratade om att det är en sån här liten glesvass nära land. Ofta så är det enstaka fiskar som går så här. Ibland större. När jag var liten så de gamla gubbarna, när jag var ute och pimplade med, de gick alltid i såna här glesvassar. Bara det 3000 hål fick en abborre, den var alltid skitstor. Så det var lite det tänket vi hade. Vi ska ha en, kanske två fiskar på ett sånt här område. Och det... Nu är den andra i hoven i alla fall, eller dagens tredje, så att... Där har vi den. Ja, fin. Också lång, ganska lång fisk. Samarbete, samma färg. Lilla kickman. Det fina med kickman, jag ska låta den här vila, så ska jag berätta en sak om uppbyggnaden på det där betet. Det är nämligen så att de här är en saltad buk. Som på den här
färgvarianten är illgul då. Den har salt och den mörkare en ren PVC-kropp eller rygg. Och fördelen med det är att saltet, det avger doft och smak. De här smaksatta smakar och doftar anis kan man säga. Och blir då tyngre också tack vare saltet. Så den håller som en stabil köl. Och så har den en rygg i ren PVC. Vilket gör att den håller bättre. Och när du riggar jiggkroken så här så rostar den inte heller. Så den gör ett bete som är genomsaltat så att säga. Så The Kickman funkar bra. Några kast i rad. Ja, fan. Härligt. Ta en snabb bit på den där. Ja, genast så höjs ju moralen med ungefär 5000%. I takt med solen och med takt med fiskarna. Ja, ja absolut. Temperaturen stiger på alla sätt. Lite värme på kinderna. Ja. Gårdagen började sakta förtvina. Det var det var den absolut värsta dagen i mitt och Mogges produktionsliv. Ja, det får man säga. Lunchen är här och som ni ser på scoreboard är det en del drömfiskar som kommit upp i båtarna så här långt. Westin i klar ledning på smått otroliga 5460 gram, hatten av. Tvåa har vi Söders följt av Rapala, ABU, CVC och Shimano. Nu handlar det om att försvara ledningen för Team Westin och för de andra teamen att steppa upp inför eftermiddagen. Jäklar vad gött. Shit. Men vad heter det, Rappala fyller om på pappret så kommer de dundra över Söder. Oh, 1600, 1280, 1190. Ja, du vet, de tar ju vår Big Five nu. Ja. Vad har de gjort? Det här är helt sjukt. 5460 gram. Oh, dra åt skogen. Dra och bada vad stora fiskar. Jag har fått en topp på 1610. Oh. En på 1280, en på 1190. Sjukt bra jobbat, grabbar. Hatten av, grabbar. Ja, med alla hattar som finns. Jäklar alltså, de där blir tuffa. Tvåa, Söders. Åh, oh, Jesus. Fucking ja, Westin, ja. Ursäkta mig alltså. Har de fått en 1600-ring? Vi är ju liksom 1, 2, 3, 4, 5. Vi är näst sist. Vem är sist? Uff! Oh, jävlar vilken fisk den har tagit. Ja. Det har kommit upp två riktiga fina fiskar. Ja. Mm. En 1610 regga på dammen, ja, det är helt brutalt. Det är fantastiskt. Glöm inte att alla prylar som fiskas med Perchfight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se.